Nyfiken på Norge? Det var vi, så vi gjorde en roadtrip. Och när bilen nu är tillbaka i garaget så kan vi konstatera att stället är helt klart värt ett besök. Vi hade en grym resa, men är allt bra då? Nej, såklart inte. Norge är ju värdelöst på käk, det måste råda kokboksbrist eller något där borta. Men det vägs ju på något sätt upp, för de har riktigt schyssta berg. Och sen har vi det här med fjordar. Det var ändå en grej vi ville se, och fjordar är coolt, men fjordar är också lite som raukar. Har du sett den så, ja, men du hajar. Så hur långt blev det då? Jo, vi var borta i 6 dagar och 5 nätter och rullade totalt 237 mil. Det tog oss 35 timmar och 41 minuter i körtid. Brant uppför och brant nerför gjorde att vi rullade ganska snålt, så vi gjorde av med 177 liter bensin på 237 mil. Men sen är ju också norska hastighetsbestämmelser rätt märkliga. Typ norsk highway 80 knyck, norsk grusväg 80 knyck. Vad vore en sån här film utan att bjuda på några tips inför en sån här resa som vi lärde oss? Jo, för det första, tanka ofta, för det kan bli rätt långt mellan mackarna på de här vägarna. Regga bilen innan resan hos EPC, Euro Parking Collection. Norrmännen vill nämligen ha pröjs på rätt mycket av deras vägar, och då åker du på vägavgifter och på något sätt måste du betala dem. EPC gör att det blir mycket smidigare. Rätt många vägar går genom hagar, så var beredd på att det helt plötsligt står 40 jätter mellan vägräckena framför bilen. Hashtag kör försiktigt. Ja, alltså du har inte åkt till Norge för matens skull, så packa ordentligt med matsäck. Så första dagen drog vi till Lillehammer för att komma en bit in i Norge. Drygt 7,5 timmar från Stockholm via Karlstad och väg 61. Dag 2, då börjar det roliga. Från Lillehammer rullar vi nordväst med sikte på Geiranger. Först E6 en bra bit, det är lite så här lagom rolig åkning. Sen in på väg 15 och där börjar det häftiga. Om det nu är så att Norge är Europas svar på Nya Zeeland, ja då är det nog här det börjar, för nu händer något med landskapet. Och väg 15 är ändå bara som en liten aperitif på vad som händer med landskapet när vi svänger in på väg 63 vid djupvattnet. 63an är nog en av Norges mest kända vägar. Strax efter djupvattnet finns en uppfart i Dalsnibba som är en utsiktspunkt. Men norrmännen har fått för sig att de ska betalt för att vi ska få åka upp dit, så vi hoppar över det och rullar vidare ner mot Geiranger. Vägen ner är både brant och smal, men väldigt kul att köra. Genom hela vår resa i Norge är det väldigt lite trafik, och den här delen är inget undantag, så vi har knappt några möten. Men såklart så är det 2 bussar som ska köra kycklingrace på ett ställe. Så där blir vi stående och får beundra baksidan på bussen en stund. Geiranger då? Ja, det är uppenbart att alla bilder på nätet är tagna i jävligt bra väder, men det är i alla fall hälften så schysst i verkligheten. Och helt klart värt ett besök. Det här är ju en av Norges absolut populäraste fjordar, och vi valde att bo på Grande Fjordhotell lite utanför samhället för att få lite schysstare utsikt. Dag 3 innehöll den troligtvis mest spännande bilkörningen jag någonsin gjort på allmän väg. Starten från hotellet i Geiranger är Örnvägen norrut, en trixig klättring på runt 700 meter över 11 svängar upp på toppen. Schyssta landskap, jo tack. Direkt efter klättringen väntar helt makalösa vyer när vägen går genom Eidsdal. Från lilla byn Eidsdal, som du helt kommer missa om du råkar blinka, är det färja över till Linge för vidare färd mot supermysiga Valldal. Resan över tar typ 20 minuter och du pröjsar innan du åker på båten. Sen väntar några mil uppför genom Valldalen innan den riktiga Trollstigen väntar med start på 858 meters höjd. Det här är häftig bilåka och värt hela resan. Vi siktade på Ålesund dag 3, men där väg 63 tar slut norrut i en T-korsning tog vi en avstickare till höger några kilometer in i Romsdalen, för där ligger Europas högsta lodräta bergvägg, Trollväggen, och den ville vi såklart se. Och så var det där med Ålesund då. Ja, här kommer första varningen. Det är faktiskt inte så mycket att se. Det kanske låter taskigt att säga så mot den stan, men kolla på den här bilden. Så,
nu har du sett det du behöver se med Ålesund. Utsikten är grym där uppifrån, men vägarna in till Ålesund är inte så underhållande. Stan i sig, trots att du var mitt på sommaren, det mesta stängt. Inte mycket att se alls, väldigt lite folk. Vi bodde på ett trevligt hotell som heter Hotell Brosundet som jag varmt kan rekommendera om ni nu väljer att åka dit. Men det är absolut ingenting som jag skulle säga man behöver göra om man ska göra en roadtrip i Mellannorge. Skippa Ålesund. Så, nästa dag satte vi sikte på Spa-hotell i Larvik söder om Oslo. En helt fantastisk bilresa på knappt 11 timmar genom ett smörgåsbord av landskap. Vi valde en väg längre västerut än den snabbaste just för att få så mycket upplevelser som möjligt under dagen. Och det var ingen besvikelse. Larvik då? Jo, vi hade verkligen inga förhoppningar på det stället. Utan hade hittat Farris bad, hotellet vi bodde 2 nätter på, som lockade med lugn och relax. Men stan överraskade oss. Det var supermysigt och här var ställena både öppna och välkomnande. Det fanns människor, till och med gott om dem.